dansare och spelemän och alla som har kommit till kyrkan idag. Varmt välkomna hit till Jakobstads kyrka. Det är roligt att se en sån här färgglad och fin skara som ni utgör idag. Idag kommer det att bli en fin dag när ni finns ute på staden i det här idag. I musikens, sångens, dansandets och spelandets tecken. Vi håller en enkel morgonandakt. Och här vid den här morgonandakten så medverkar Åsa Ginder med musik. Vi har Annika Wester vid orgeln. Och Anders Bortin beläsar oss också i salmerna. Jag är Bo-Göran Åstrand.
tack be dig till dem som det du är för mig. Tack Anders och liksom, tack Åsa. Du far ju snart, men du blir väl mottagen. Det finns ju bara ord här också. Det blir fina. Hörni, andakten är över. Vi ska fortsätta att sprida vår glädje där ute på gågatan och torget. Så småningom så tog vi ut och träffas på gågatan om man har dans på gång. Nederländerna. Okej. Fin. Yeah.
klappar bra. Aj, aj, du blir det i händerna! Aj!
där ute med ringen. Och så dansar man ibland framåt och ibland runt och stegen är det ingen skillnad med. Och vill någon dansa några fina varianter så är det tomt på dansgolvet där närmare fontänen. Såna varianter som man bara stannar upp hela tiden. Så då, ni får gå dit. Sina varianter. Thank you.
barn som ska dansa solstrålens menuett kan röra sig framåt. Seniorerna bildar sina par. Dansare, varsågod, ni får ställa upp i menuett. Thank you.
lätt. Dansfestens en av höjdpunkterna.